På ett sätt finns det ju inte, eftersom det är ett olagligt verk som ska tas bort. Men man kan inte exekvera den åtgärden, utan det blir ju hängande då. Det är ändå en man som inte klarade fågelholken i träslöjden som har gjort det där. Det här är då att komponera och arbeta med ett material som då är myndigheterna. Det är ju inget fel på det materialet. Man kan ju ha gips och trä och allt möjligt, men man kan också ha myndigheter. Ja, jag är inte bara förbrytare utan också återfallsförbrytare. En dålig förebild för ungdomar, kan man säga.